God morgon, god morgon. God morgon. Ja, men god morgon, god morgon. Ja, vi har ju testat, vi har aldrig testat Among Us innan, men vi har värmt upp lite och jag tror att alla är med på noterna, va? Ja, hyfsat. Vi spelade ju det brädspelet som vi har spelat på YouTube innan. Spelade det igår med Irish.be Cool. Det här är ju lite digital variant av det. Så man, vi är ju ändå uppvärmda, får man säga. Exakt. Ja. Så vi kör några omgångar nu och så ser vi vem som är bäst på att ljuga helt enkelt. Är ni redo, grabbar? Ja, kan vi inte bara springa runt i detta rummet lite i en timme först? Vi kör ett uppvärmningsvarv. Följ efter dig. Okej. Vart är du? Kom. Höga knän. Bra. Bra. Spark i rumpan. Ja, det är bra, det är bra. Okej, alla går ner sprit på. 3, 2, 1. Fettalo, fettalo. Fettalo, fettalo. Fettalo, fettalo, fettalo. Ja, nu kör vi. Lycka till, grabbar. Mute. Men du inte muta. Då ska vi se hur detta går. Det här är roligt alltså. Nej. Nej, det är inte bestämt än. Man var cool. Då springer vi runt och gör lite uppdrag helt enkelt. Följ med Daniel här. Där har vi uppdrag. Ska vi springa in här, göra lite uppdrag. Det här var inget uppdrag eller? Ska vi se där. Okej, nu får jag bara ta någon, det här går inte. Fan, är det någon som har dödat någon eller fan är det som händer? Men Niklas, vad gör du? Okej, jag tror inte att jag fattar någonting. Så, dödade vi Niklas där. Där dog han. Är det bara jag som kan göra uppdrag eller? Jag ska döda allihop. Så, jag är snart klar med mina uppdrag. Okej, nu är så. Okej. Aj, helvete! Vem är död? Niklas är död och det var Robin. Det var Mos som hittade Niklas. Nej, jag hittade inte. Nej, du rapporterar ju. Nej. Va? Ja, du har rapporterat kroppen. Okej. Okay, nu ska smart det här sättet tala här. Nu är det så här. Mos hugger ner Niklas och sen trycker han på rapportera om misstag. Nej, jag kan svära på att jag inte har gjort det. Först och främst, hur i helvete har jag rapporterat här? Ja, men du har ju tryckt på rapportera. Då måste jag ha trott att det var... Jag trodde nog att det var ett... Så här då, för att försvara mig. Jag måste ha trott att det var ett uppdrag. Vadå? När du rapporterar en död kropp. Exakt. Jaha. Var det ditt uppdrag att kan mörda? Kan mördaren ha sagt att det är jag som ska rapportera? Nej, sluta. Vad hittade du på egna regler? Det var det sjukaste jag varit med om. Det var inte jag. Ska vi trycka ut den jäveln eller vad säger vi? Alltså det är ju jättekonstigt. Ja, Jonas och Daniel är ju ganska tysta. Det är inte jag. Nej, Jonas, man hör inte Jonas. Det här var jättekonstigt. Det var verkligen inte jag alltså. Det kan jag svära på. Jag sprang runt bara ju. Och du har rapporterat en kropp mot oss. Och du var ju i kroppen. Då måste jag tro att det var uppdrag. Men hallå, såg du inte att det låg en kropp där? Nej, jag bara sprang runt lite. Jag öppnade upp kartan precis. Men det var ju du som rapporterade väl? Ja, men det här låter jättedumt. Jag tror mig. Jag fattar ingenting. Nu är jag bara så här, vad fan, vad var det där? Alltså, du är ändå trovärdig. Det är helt allvarligt alltså. Ja, här är allt. Ja, jag skippar ut. Tog ni med då? Nej. Jag vet inte. Jo, du sa att han är ejected. Men, jo, jag röstade på honom. Oj, din jävla idiot! Då måste jag hålla käft då, va? Då får vi... Det här var jättekonstigt. Jag måste bara säga en grej innan. Jag måste bara säga det. Varför blev det jag som rapporterade när det inte var jag? Nej, men hallå, hör ni mig? Ja. Ja, nu hör vi det, Jonas. Ja, jag är klar med mina uppdrag i alla fall. Nej, vem var det? Det var Kalle. Ja, Kalle, vad ska du säga till ditt försvar nu? Det är Kalle jag möter, det är Kalle. Vet du vad? Nej,
Det är inte Lukas. Jag mötte dig i ingången när du kommer därifrån. Okej, nu kommer det här jävla skitsnacket igen. Nu får vi se hur jag möter Kalle. Från Electrical. Lukas, ja. du kommer från gången jag är på väg in dit. Där ligger han. Jonas, det är bara vi tre kvar. Du får välja vem du ska lita på. Jag har rapporterat kroppen. Han fick panik alltså från Electrical. Panik? Det är för att du är snabbare på att trycka på report så sätter du dit mig. Jonas, det är ditt val. Jag säger att ni får ju förklara här vad det som har hänt. Kolla här. Jag kommer igång. Jag ser Lukas springa förbi ett lik. Han vänder tillbaka och trycker på report på liken precis när jag kommer. Du är så dum i huvudet. Det är exakt det du gjorde, Kalle. Ja, du är inte dum du. Skämtar du? Ja, bort med dig. Du är ute. Bort med dig. Bra, Jonas. Bra. Så jävla gött. Fan. Så jävla dåligt. Fan, du. Fan. Vet du varför jag listat på Kalle? Nej. Hörde du det? För jag mötte Lukas flera gånger och han gick fram till mig och så var han så här feg för att han inte ville gå fram, för han tänkte att jag kanske skulle döda honom. Aha. Ja, vi var ju med varandra där uppe, precis. Nej. Det gick lite väl snabbt det där. Jag mötte Lukas kom en sekund efter att jag hade dödat Daniel. Ja, jag gick ut i rummet och så kommer Lukas och försöker springa tillbaka. Det var så jävla fult. Men du ljuger. Ja, det var bra, Jonas, att du kunde läsa det. Du måste rapportera 100%. Vad fan ja, gör du? Det var du. Jag måste missklicka då alltså. Ja, vi kör igen. Ja, okej. Okay. Kan du ljuga rätt bra? Jag började som tro på att vi inte dödade. Jag trodde fan med det var Lukas där, tänkte jag. Nu ljuger han där bara. Okej, ska vi se. Det är bara vägen, Kalle. Ja, där är jag. Då kör vi igen, lycka till. Är det ingen uppvärmning? Nej. Okej, då är det dags igen. Fy fan vad dåligt. Det är så dåligt. Aldrig imposter. Vi ser, då har vi lite uppdrag. Ska vi se, navigation. Då är man inte mördare nu då. Lite tråkigt kan jag tycka. Här står någon. Daniel, varför står han där borta? Nej. Vad gör Robin? Varför håller han på så? Det ska jag kika. Niklas kom från... ska vi se. Han kom precis från rummet här nere. Nej. Spring för fan. Lukas, varför springer han efter mig så? Vad är det jag ska göra nu? Okej, det är inte Lukas. Men spring till de andra. 2, 9, 9, 1, 8. Grabbar. Men grabbar, vad gör ni? Spring lite då. Vad snabbare. Är man så snabb när man är mördare eller? Ja, bra. Oh, herre. Vad fan var det där? Kafeteria. Tycker. Ja, det är Niklas. Det är Niklas. Okej, vad har vi här nu då? Tänk att säga att jag har väntat på det här. Vet ni vad? Niklas, jag var uppe admin för att göra uppdrag. Jag ser att Niklas kommer från communications precis när jag springer i hallen där för att gå och göra mitt uppdrag i admin. Sen springer vi för att fixa sabotaget. Niklas har varit i communications och det ligger där hittar jag kroppen. Okej, för Niklas kom precis till mig typ vid kafeterian när du reportade och jag blev livrädd att han skulle döda mig. Så jag trodde jag dog, men då var det body reported. Nej, men alltså kolla här. Jag var uppe i kafeterian först, gick ner till O2, gjorde det där 7491, alltså för att eller den här förstöringsgrejen. Gick upp, gjorde löv, sen gick jag bort till navigation, gjorde löv i den här skit, tog de här jävla tennisbollarna. Och typ en jävla nyckelskit eller någonting.
Ja. Sen så gick jag upp igen bara till kafeterian. Alltså jag var bara i navigation, O2 navigation. Sen så gick jag upp igen till kafeterian. Nej men Niklas, då har jag fullföljt Niklas. Ja. Är du säker att du inte har ett rum att tillägga? Nej. För jag såg det i storage. I storage? Men det var förut när jag gjorde bensinsaken. Det var ju länge sedan. Men Niklas, förnekar du att du har varit i communications? Communication, jag har inte varit där, nej. Inte nu i slutet. Det var i början när vi alla sprang tillsammans bara. Grabbar, jag lovar dig. Nej, alltså jag lovar, nej, nej, alltså jag var där nere förut när vi alla sprang tillsammans. Sen gick jag vidare till storage, tog bensinsaker, Daniel, du vet när du såg mig. Sen gick jag upp till lower engine och bort hit. Sen kollade jag i kameran på e-security, kollade jag i kameran på alla. Sen gick jag upp hela vägen till kafeteria, gick ner och gjorde det, för då, när jag var i security och kollade på kameran, då gick jag bort till O2, för det var då den här reaktorgrejen kom, när de, alltså när någon saboterade. Gick jag bort, skrev i det där. Han snackar så mycket skit nu alltså. Fy fan vad dålig han är. Är det communications var det jag log. Lukas är han på spåren, det är bra. Rösta på Niklas. Uppdrag. Jo, det kan jag lova. Ja, men den var ju dunder. Det går alltså, jag vill säga en grej bara. Det är över nu. Det är över. Ja, men alltså det tiden går ut liksom. Nej. Det ville du va? Då mutar vi. Kör hårt. Att folk inte fattar att det är Niklas, det är ju helt jävla uppenbart. Jag såg ju han komma där. Alltså, ja. Kom igen nu, fixa de här. 551 00. Det är Niklas, han är så jävla dålig. Gå på upp. Hallå, grabbar. Nej. Det är Daniel. Jag vet att det är Daniel. Fan också. Varför följer du efter mig, Daniel? Varför jagar han mig? Han jagar mig. Daniel jagar mig. Fan också. Han jagar mig. Det är han. Var snabb, min gubbe. Daniel jagar mig. Han jagar mig. Det är Daniel. Det är för fan Daniel. Det är Daniel. Han jagar mig som fan. Nu. Vad har vi på listan? Ja, kolla här. I början av spelet, jag sa det aldrig innan, men jag var inne i fan vilket rum var det med uppdraget, med de här två kassorna typ. Då stod Daniel på ena sidan, vid fel sida av uppdraget. Nu har han jagat mig i 190 runt hela jävla mappen, men min gubbe är snabbare än hans. Han kommer inte ikapp, jag har sprungit hela mappen. Men, Kalle, varför jagade du mig? Kalle, lyssna på mig nu. Jag följer dig, jag är klar och att jag vill ha liksom en vittne på att jag är oskyldig. Tänk nu! Nej, sluta! Jag blir livet! Du har jagat mig över halva mappen, jag skiter ner mig alltså. Jag kan säga... Nej, det är inte Lukas, för Lukas och jag gick och gjorde alla de här när det förstördes. Jag och Lukas gick tillsammans. Jag ställde mig bredvid dig och gick fram och tillbaka så här för att du och jag skulle gå med. Niklas, jag misstänker fortfarande dig. Du kan inte komma till Medbay och springa fram och tillbaka. Vet du vad jag vet? Jag var ju där också. Det är samma uppdrag som dig precis. Jag får säga en sak, ni mötte ju mig när Daniel jagade mig. Var det ni? Nej, Lukas mötte du mig när Daniel jagade sönder mig. Ja, då sprang jag för mitt liv. Kalle, mitt hjärta, det blev sabotage. Då stod du och jag jämte varandra, så det är inte du och det är inte jag. Okej, fungerar så. Då är det ju Moos i så fall. Det sjuka är, den har jag varit lite ensam och det kan jag stå för. Jag har stått och gjort massa uppdrag. Det är det enda jag typ har gjort nu. Jag har missat det lite, om jag ska vara helt ärlig nu. Nej, vet ni vad? Jag tror det är Niklas fortfarande alltså. Det är Niklas 100%. Ska vi testa Niklas då? Ja, jag tycker det. Alltså, jag har bara gjort uppdrag. Rösta på Niklas. Tro mig. Kom igen. Det är Niklas. Får vi veta nu om det är Niklas? Så jag sa ju det. Det är så enkelt. Jag sa alltså, ju det. Men det är helt omöjligt att köra en imposter. Alltså det är så jävla svårt. Jag kunde inte göra det. Nej, du vadå Niklas, du fuckar upp det. Du fuckar upp det den här gången. Fuck alltså. Fan, du såg att det var han, Lukas.
Jag såg att han kom ur communications. Och det var över Lukas sida, så jag gick med Lukas sida. Jag tänkte okej, jag ska döda någon annan. Och så älskar jag när du, Daniel och Kalle började, för då tänker jag okej, då dödar jag Kalle eller Daniel nästa, så skyller jag på den andra. Fan, du gör det, Daniel, jag fick panik. Och så sen bara för någon säger att han ska rösta ut, men jag tänkte bara nej, nu förstörs all hela planen. Kalle, jag vill bara ha din tillit. Men du, jävlar, min gubbe var snabbare än din, så är det. Jag snack. Ja. Det är ditt lilla hus. Jag har sagt det till dig. Alltså jag kommer in i communication. Niklas kommer ur communications. Sabotera, det var asmart. Sen går jag dit och där ligger Jonas liksom. Det var ju supertydligt. Ja, bra att ni lyssnade. Jag var inte ens, så, jo, det var du. Du kommer därifrån. Ja, nu kör vi. Jag var inte där. Fan, kan jag får vara imposter någon jävla gång eller? Glöm inte muta. Jag vet fan på att det är mos nu. Nej. Varför ska du springa efter mig hela jävla? Vad gör han? Ventilation. Vad är nu då? Oj, det har inte jag gjort innan. Hur gör man? Oj, alltså Jonas, ja. Jonas, varför står du still? Vad gör du, Jonas? Du står still. Inte still. Jonas kom med mig. Nej, Jonas kom med mig, Lukas. Då tittar du på fel. Lukas, du var självreportad, tror jag. Eller vem är som reportar? Jag reportar. Och den enda jag såg i närheten var Daniel. Men kolla här, jag kan säga det så här. Jonas och jag såg still, Lukas. Jag var med mig. Nej, Lukas, vänta lite. Kolla här, jag och Jonas var elektrikal. Jag såg att Jonas gjorde uppdrag. Tänkte, Jonas har inte spelat där innan. Han var uppe och gjorde ett uppdrag där inne med den här säkert när man drar upp och ner det gula. För jag gjorde samma uppdrag. Var det det, Jonas, eller? När du drog upp det gula. Ja, exakt. Ja, och så såg jag Jonas där inne. Och sen så gick jag och Jonas ut och jag stod lite så här och kollade på Jonas. Så tänkte jag bara, okej, nu kommer Lukas upp i rummet. Och sen kom Daniel också upp i rummet, så vi alla fyra var inne i electrical där ett tag. Ja, innan jag rapporterade nu såg jag bara Daniel inne i rummet. Daniel, unmuta micken förresten. Du har inte unmutat. Nej, jag sitter bara och myser om hur ni tänker. Vart hittar vi Mos ens? Precis bredvid dig, Daniel. Vart? Precis ingången till lower engine. Höger eller uppe ingången? Ingången från om du kommer från electrical in till lower engine. Ja, kan jag säga, det är inte Jonas för att han var med mig längst bort vid weapon, ser vi nästan. Ja. Vi det enda jag borta. Gick på det var när jag sprang från electrical vidare, så stod Jonas, då kanske du stod jämte honom i storage då, för Jonas stod still i storage och så gick jag upp till admin. Ja, men det var väl samtidigt som jag gjorde ett uppdrag. Nej, för kolla Jonas och nej, det var mitt uppdrag där. Sen gick jag bort till shields och gjorde ett uppdrag där nere i hörnet. Och sen gick upp till weapon, så då mötte jag Jonas och han gick med varandra. Du har gått förbi liket. Du stod till vänster in i lower engine precis bredvid det. Ja, det kan vara möjligt. Jag sprang upp med kartan. Jag lovar. Nej, alltså du gick förbi den, Daniel. Men Kalle, du har ju dödat och rapporterat själv. Jag tror fan det är Jonas. Nej, det är inte Jonas. Jag lovar er. Det är Kalle. Absolut, det var jag som rapporterade. Du var den enda som var inne i rummet. Jag tror inte det är Jonas som skulle, att han var med mig. Kom igen nu då. Nej, det är inte. Kom igen nu då. Det är säkert. Är det inte Daniel? Nej. Vad fan? Men vart fan var ni någonstans? Mute. Det är Niklas igen. Vilken lurig fan. Nej, det är Jonas. Jag är ganska säker på det. Fick en magkänsla alltså.
Ska vi se Medbay. Det sista uppdraget. Längst upp. Kom igen, gör uppdrag nu då för fan. Mos, glöm inte att göra din uppdrag. Jaha, måste man det? Ja. Mönnbäck. Fan. Det här uppdraget kan inte jag. Ja. Ja, nej. Vem var det? Kalle. Vilken jävel. Var han så jävla duktig? Vilken idiot. Nu ser vad Kalle. Hur han beter sig här. Nej, det är fan snyggt av Kalle. Det är Kalle. Kolla här. Nej, det är Kalle. För att han skickade på Daniel förut den här grejen. Och då trodde jag på Kalle. Men kolla här. Nej, Jonas kan bevittna mig förut. För jag och Jonas var med varandra förut. Om det inte är Jonas. Jag såg Jonas stå där inne i uppdraget. Nej, men förra omgången menar jag, alltså innan den här så var jag och Jonas med varandra och då dödade inte, då var inte ens jag var i närheten av förra kroppen, så det kan inte vara förra omgången. Sluta Niklas, jag kom nej. In i rummet. Jonas, kolla här, jag står i ett rum i security, där kan man kolla kamerorna, har du gjort det Jonas? Nej. Nej, men man kan se alla kameror på hela mappen då. Och då ser jag Kalle stå runt ett hörn till och bara går runt så här. Och då gick du, han gick bakom dig. Så jag tänkte helt enkelt, okej, han kommer döda dig. För Jonas stod in och gjorde något uppdrag. Jag var redan färdig. Så gick jag ut tillbaka in i rummet. Då följer jag efter dig för att se vad du ska göra, Niklas. Kommer in i min kamera i vägen. Kommer in i Medbay. Där ligger ett lik. Jag vet inte om du är reporter report. Exakt, för du sprang tillbaka innan mig. Nej, Kalle, jag kom från kameran och så följde du efter mig, du ställde dig bredvid mig. Och så tänkte jag, okej, du kan inte ens kolla kameran från en meters håll som du gjorde. Och kolla kameran, kolla kameran, kolla kameran. Och då tänker jag bara, och då springer jag upp och tänker så här, okej, Kalle har eller vill döda mig nu. Sluta, du är så rolig. Och då hittar jag en kropp där inne. Nej, jag lovar det. Jonas, förra gången du var med mig förra gången och jag dödade inte förra kroppen, så det kan inte vara jag. Var det förra frågan? Jag kom efter Niklas från security upp till upper engine. Då går han in i Medbay. Kommer jag in i Medbay, där ligger han död och Niklas går och reportar innan mig. Kalle, det är du. Kalle, jag hittade kroppen. Jag gick in där. Nej, alltså, nu är du så dålig på det. Ni är så bra. Var det Jonas då, eller? Var det Jonas hela tiden? Och i så fall är Jonas sjuk. Nej, Jonas. Det är så bra. Det är så bra! Bra Jonas! Så bra! Alltså Kalle, du är så trovärdig! Ja, det är det. Men Kalle, när du stod med kameran vid mig, Kalle, jag tänkte bara, nu försöker Kalle döda mig här inne, alltså. Du sprang på alltså, min liv. Jag tycker att man hör när Niklas talar sanning, han blir väldigt engagerad i det. På ett annat sätt än när han ljuger. För dödade du inte han, Kalle? Vem? Cool down, tror jag. Du dödade han där? Jaha, det är Koldan. Ja, jag hann ju inte. Tiden var inte färdig. Jag tänkte ju döda Jonas igen, då kunde jag inte det heller. Så jag gick bara ut därifrån, men det roliga var att jag kom på mig själv när jag sa bara, jag gick inte Jonas, han stod och gjorde ett uppdrag. Jag var redan färdig med det. Jag tänkte bara, fråga inte vad det var för uppdrag, för jag har ingen aning. Ja, lycka till sista omgången. Lycka till. Ja, lycka till, kör vi. Hej. Snälla, kan jag få nu eller? Också. Okej, kör vi. Let's go. Åh, jag hade velat testa. Alltså. Jag tror jag hade blåst om. Jag hade gjort det. Nej, det hade jag inte. Då ska vi se uppdrag igen. Samma visa som vanligt.
varför är det alltid så många som har samma uppdrag? Det tycker jag är lite konstigt. Har man verkligen det? Har man verkligen det? Okej, okay, vad är det nu då? Vänta lite, jag har bara en fråga. Vad är det nu då? Jag tror jag kan vinna fort nu. Mose, varför gör du inga uppdrag? Du följer bara efter mig och bara står men jag mig. Är lite... Ja, jag såg bara er två springa runt. Ja, han bara följer efter mig. Alltså, jag går och gör uppdrag. Titta på dig. Du väntar på cool down. Du väntar på cool down. Jag var bara nej. Jag var nyfiken. Okej, det var inget mer än så. Klippa det här nu och kör. Tiden run out. Ja, men det är att vi kan ta så här många gånger som helst. Det är lugnt. Du rörde dig jättekonstigt. Jag är tvungen att kika dig lite. Men jag som gjorde uppdrag och du bara stod bredvid mig och sen följde jag. Ja, men det kändes som att du lurades lite. Sen ser jag Kalle, så jag följde efter Kalle, eller går med Kalle, tänker jag bara, om han dödar Kalle eller mig nu, så är jag i alla fall någon av oss som sett att Mos dödar. Och därför ja, men blir den andra tyst, eller? Nej, men jag menar, ja exakt, men jag menar, då har ju vi alltså ett vittne. Alltså, om han är din, punkt slut. Har du röstat på Mos? Någon har röstat, det är en tumme upp. Nej, det är Mos som har velat skippa för att han är. Men det tar ju tid det här bara. Nej, hallå, det är ju Mos. Har du redan skippat? Jag röstar på Mos, vad fan. Vi kan ju rösta på Mos, jag springer efter. Men är det helt jävla? Jo, du redan tryck på att skippa på en gång. Det är ju inte jag. Kolla, han ljuger. Jag visste det. Det var du som var mördare. Jag visste det. Ja, det var fan inte han. Nej, men. Är det Niklas? Vad i helvete? Nej, va? Varför gjorde han så? Ja, det var lite dumt. Varför? Det var ju inte ens han. Vad är det här då? Jaha. Okej. Okay. Så skulle man göra med den. Stackars Mos. Hela jävla idiot. Vem är det som inte gör uppdrag nu, Mos? Vad hittar du kroppen? Alla. Ja, Jonas Fander. Ja, Daniel låg där på väg in till security, va? Ja, där låg han där. Jag såg ingen i närheten. Jag har ingen aning om mer än att han låg där. Mötte du ingen där borta? Vad sa du? Mötte du ingen där borta? Nej, det bara låg en död kropp där. Jag kallade bara i O2. Jag är borta. Och Lukas var där i närheten nyligen med mig. Stackars Mos. Ja, jag vet. Securitas. Men han förläft mig så jävla. Är du helt alltså dum i huvudet? Nej, det är Mos. Mos var ju skeptisk på dig, Niklas. Ja, skicka mig då. Nej, sluta. Skicka mig. Men vänta lite här nu. Var Jonas... Ja. Alltså helt ärligt så visste jag, alltså jag trodde inte, det räcker med att gå på en död kropp eller så reportar man automatiskt eller? Nej, man måste trycka på report. Du måste trycka. Men alltså det är det att jag och Lukas och Kalle var ju borta vid O2 det där, jag gjorde ju löverna där och Kalle var ju nära mig också och Lukas du var ju för en tag sedan med. Det är ju Jonas, vad fan han har ju rapporterat. Vad fan han har self-reportat alltså. Nej, ja, det är absolut inte jag. Jag vet, alltså det dumma är att man har inget att gå på eftersom jag inte har mött någon på ett jävla tag. Nej, för att du har dödat någon. Du har ju varit och dödat då, Jonas. Ja, då tror jag att det är Lukas som han går på mig. Alltså, jag har inget att gå på. Nej, fan, det låter ju lurigt. Nej. Vi var på andra sidan. Alltså, ska vi skicka...
dricka någon eller ska vi inte göra det? Nej, jag tycker alltså om Jonas rapporterar kroppen och vi har inte ens sett honom. Vi tre var ju tillsammans. Jag blir väldigt förvånad om det inte är Jonas. Jag tycker vi ska skicka Jonas. Jag vet, men då kan det som är imposter, om det är Kalle eller Lukas, då är det ju liksom, då vinner ju den nästa gången. Då kan den döda en och så vinner de. Jag skickar Jonas i alla fall. Jag vill bara säga innan du röstar. Ja. Okej. Nej, men kör mig. Men jag tror att det är Lucke. Jag kan ni kan väl få se sen. Jag tror fan också det alltså. Då är det Lukas tror jag. Fan det. Var det Jonas? Nej. Nej för helvete. Nej men. Nej men, vänta. Röv. Det är Kalle igen. Han var den enda som stannade. Vi måste ta ett möte. Niklas, vi kan räkna ut det här. Om den personen hinner döda nu så vinner den ju, så vi måste ta ett möte fort. Jag bara stod och väntade. Vad skulle det vara jag? Det är inte jag. Vad skulle det vara jag? För att du sprang iväg. Varför ska jag stå kvar där? Men han vet ju inte om det med mötet. Kalle, kolla här. Hur ska jag bara stå där? Ja, men vi försöker ta mötet så fort som möjligt, för att den som är imposter kan ju bara döda den i slutet och så vinner den. Alltså direkt efter deras cooldown så vinner den. Ja, men så vi tog ju mötet. Nej, exakt. Kalle vet ju inte om det. Nej. Bra, alltså ni ska bara stå där, eller? Ja, vi kallar inte mötet ner för att vi är rädda för... Jaha! Ja. Kalle, är du imposter? Nej, jag är inte imposter. Jag tänkte bara att man ska vara still. Vad har du gjort för uppdrag? Navigation. Weapons och... Säg vad du har gjort då. Nej, säg vad du har gjort för. Vad har du gjort för uppdrag? Weapons har jag plockat bort de jävla ostarna och gemen och skit. Vart? Vid Weapons direkt höger om kafeterian. Vadå för någonting? I Weapons. Jag får upp den här jävla ventilationsskiten, så trycker man bort osten och gemet och skit. Det är en minut kvar, vi måste rösta på någon. Jag säger hela tiden. Jag tycker det är konstigt, för Niklas, du hoppade på Mos från början. Det var inte för att han följde efter dig. Sen säger Luke... Va? Ja. Kalle, just det, du har fallet. Ja, men sen också Lukas, så säger du att det är Jonas för att han var där borta själv. Jag tror att det är Lukas alltså. Jag tror att det är Lukas. Nej, det är... Och sen tror inte jag att jag sticker över. Jag fattar inte om man ska stå kvar. Kalle, vet du vad Kalle? Det är Niklas som spelar skitbra i så fall. Nej, det är inte jag. Jag är inte. Nej. Så här övertygande var du inte förut Niklas, när du inte var. Nej men jag är inte du, jag lovar. Det är inte jag. För jag menar bara, Kalle, kolla här. Nej, då har jag och du blivit varje omgång, Kalle. Kalle, har jag och du blivit varje omgång? Nej, det är Lukas. Nej, det är Lukas. Vi röstar på dig nu. Men det är inte jag! Nu förlorar ni. Ja, så, tack. Fy fan vad bra spelat, imposter. Du skojar! Är det Kalle? Soja! Det är sjukt! Vad fan, du grym på det ju! Vad i hela helvete har du varit med i hela detta tiden för? Åh, jävlar Kalle! Jag tänkte att det inte skulle bli Kalle, han har ju för fan varit hela tiden. Så jag tänkte bara, det måste vara nu. Jag har inte varit en enda gång. Jag har ju blivit en jävla gång. Jag kände sista gången, jag sa i kameran, jag bara, du skojar med mig att jag får sista omgången också. Hur fan ska jag få det? Robin, sorry. Bra spelat Kalle. Ja, tack. Fan, jag trodde aldrig skulle lösa det när ni båda var inte det. Men jag, på riktigt så fattade jag inte när jag sprang ner att jag skulle stå kvar. Jag tänkte bara, man springer där runt. Men jag fattade ju sen. Du hade kunnat döda en där och så vinner du. Ja, det var ju 40 sekunder sen. Jag springer runt lite. Kalle, du spelar för oss. Nej, det är riktigt spelat Kalle. Ja, det där var sjukt. Bra spelat. Det är grymt. Det är jättebra. Ja. Tack för att ni gästade också, Robin och Daniel. Ja, stort tack för att ni var med. Bara roligt. Och ni som kollar på klippet, ni kan väl slänga en like och kommentera om ni vill ha fler omgångar med fler deltagare. Två imposters nästa gång kanske. Ja, så man får lite hjälp. Ja. Ja, då blir det lite mer argumentation också och lite mer makten. Ja, då kan man teama lite. Ja, just det. Ja, det är mycket bättre. Nu har vi testat i alla fall. Ja, tack för att ni kollade. Subscribe på kanalen, tumma upp videon och kommentera lite kärlek. Bra spel. Ses i nästa avsnitt. Hej! Ja, hej. Puss. Hej.